riktigt mycket idag. Vi ska nu värma er med en riktigt fartfylld show med höga hopp och fartfylld snabb skidåkning. Vi kommer börja kvällens show med en liten presentation utav våra härliga skid- och snowboardlärare här på fjället. Jag vill se om de är redo där uppe på fickan. Jag märkte nog på min där. Ja, det står här. Jag hittar det inte. Mamma! Det kommer att säga Axel! Våran nästa åkare är en kille som lite längre fram men inte kommer tillbaka till USA. Han heter Mikael Mossing. Jag kan det. Sätter fram, på väg ner. Där har vi en förlorande bundstormare från Strängnäs. Nästa åkare, han är en riktig fena på dans. Faktiskt vunnit JVM i pardans. Han heter Axel Engström. Vi har från Göteborg Josefin Skager. Gillar mysiga hemmakvällar och långpromenader. Nästa åkare har tagit sig hit ända ifrån Norrland. Hans namn är Erik Elmlund. Vi har en grym tjej, Lisa Thomsson från Falun. Hon älskar att ragga på polisen. Nästa tjej, hon jobbar i Smögen på sommarna och hon kommer ifrån Skövde. Hon heter Karin Hultin. Får du några mer? Jag tror att vi ska ha några hoppare. Jag är på väg ner nu. Först ut har vi Niklas Wiklund. Följt av Håkan Lamberg. Vi har Aron och Tobias Wingren. Stora applåder. Och sista hopparen, Johan. Vi har Jesper Kristoffersson från Stadsle. Det är vår egen dansbandskung. Nästa åkare, han kommer från Lidköping och är en utav programmen i skidskolan. Hampus Ledskog. Vi har vår egen lilla byråtta, Fredrik Maria. och tjejen som jag på väg ner här heter Louise Helgren, kommer från Tjörn. Vi riktar blickarna långt upp i backen. Vi kommer att se en formation. Denna formationen som hade åkarna bjuder på den kallas diamant. Det är en formation man kör i nedsatt med 4 stycken. Det gäller att hålla tungan rätt i mun. Man ska hålla samma takt som de andra i formationen. Men det är väl ingenting för våra professionella skidlärare att på nuvarande högfjället. De visar vad det går på 2.
Här ser vi Jonas Hellbom, Mikael Mastig. Här är Zetterström och Axel. Vi rider en gång till likadant svårt. Vi har ännu en skidåkarformation på väg uppe vid starten. På en jakt. De låter men jagar varandra. Sedan på nedgång. Vi ser, går det inte sakta. Stora applåder till de som är här i full rulle. Vi har gjort det, Frida, Erik och Karin. Stora applåder! Då har vi lite hopp på gång in här. Vi tittar upp mot Kicken. Vi har en snowboardåkare på väg in i hoppet. Det är Niklas Wiklund. Det är våran egen snowboardlärare här i Lindvallen. Nästa hoppare heter Oskar Brandberg och bjuder på en 360. Tror att det är Aron Jönsson på väg ner. Där hade vi Tobias, han bjöd på 2 varv i luften. Och sista hopparen ut i Kicken heter Johan Hodell. Där har vi honom, han snurrar 540 grader, 1,5 varv. Stora applåder! Ju mer applåder och större jubel så kommer de göra ännu fler hopp. Vi har en till formation på G. Det kallas mottakt. Även här gäller det att hålla tungan rätt runt. De vi kommer mot se är Louise, Jesper, Hampus och Fredrik Maria. Stora applåder! Riktigt häftigt på gång. Vi kommer på Axel och alla gör en så kallad outrigger. Det menar att man åker på innerskidan, sittande. Han åker alltså på innerskidans innerkant och innerskidans ytterkant och håller upp den andra skidan i luften. Det går riktigt fort och det är lite risk för krascher och benbrott och annat. Där har vi 2 stycken examinerade skidlärare. De heter Fredrik Maria och Jonas Hellblom, 2 utav våra allra duktigaste skidlärare. Vi kommer att se lite skidbaneövningar. Vi börjar med en hoppkort. Därefter så går de över och kör in en norsk sväng. Och vi avslutar med stick-and-say. Är de sugen på att lära sig något av detta? Boka en lektion vet jag. Jonas och Fredrik heter de alltså. Det är de som kan lära sig de här grymma trixen.